Välkommen tillbaka till kanalen. Nu står vi utanför Tidö slott vid Axel Oxenstiernas minnessten. Och då är han som lät uppföra Tidö slott i början av 1600-talet, åren 1625 till 1641. Han var ju då rikskansler i Sverige från 1612 med anledning av att vi hade kungar som skulle tillträda tronen vid mycket ung ålder, eller som egentligen då skulle ärva tronen men som inte kunde tillträda den förrän det var tillräckligt gamla. Och då fick sådana här maktfamiljer enormt stort inflytande. Alltså Axel Oxenstierna då som rikskansler får ju ett enormt stort inflytande. Och ni har ju sett den här statyn som Gustav III lät beställa över Gustav II Adolf och Axel Oxenstierna som står vid Svartsjö slott. Om ni inte har sett den filmen så rekommenderar jag er att se i beskrivningen till den här filmen och gå in och kolla på den. Hur som helst, Tidö slott har ju nu blivit lite mer känt för allmänheten efter att den nya regeringen samlades här tillsammans med Sverigedemokraterna för att skriva under någonting som efter mötet här på slottet då kom att kallas för Tidö avtalet. Och det innebär ju att Sverigedemokraterna tillsammans med Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna då har att säga till om genom Tidöavtalet gällande regeringens olika beslut. Det man bland annat får är ju olika tjänstemannapositioner vid regeringskansliet och vetorätter gällande flera olika typer av beslut som regeringen då ska fatta om Sveriges framtida politik. Och det här är ju någonting som många människor upprörs över. Kanske till och med det upprörs mer över det än det faktum att personer som nu hamnar på ministerposter i den nya regeringen har så att säga ganska stora privata intressen i att hamna just i regeringsposition. Om vi ser till skolväsendet eller aktiemarknaden och dylika olika aktieinnehav och så vidare. Hur som helst, så om vi bollar tillbaka från Tidö slott till Axel Oxenstierna som då lät uppföra slottet, så var ju han känd för att skapa rättsstaten Sverige med rättssystem och en byråkrati. Och det här var ju någonting som faktiskt gick på export så småningom, bland annat till Ryssland och Danmark och Norge, men så även till Preussen. Och Preussen, det är därifrån vi har fått det moderna skolsystemet, även om det då inte är särskilt modernt eftersom Preussen inte ens längre är ett land, utan det här är ett väldigt gammalt sätt att få människor att tycka likadant på. Liksom det står vid Uppsala universitet att tänka fritt är stort men att tänka rätt är större. Det här är ju någonting som kommer andra vägen till ifrån Preussen då. Men Preussen får sin byråkratiska mall, eller mallen för hur de ska bilda sin byråkrati. Den får de ifrån Axel Oxenstiernas tidiga idéer redan på 1600-talet. Och apropå det här med rättssystem och dylika, så känner ni säkert till att Axel Oxenstierna skriver ett dokument med 10 punkter. Och i de här 10 punkterna så lyder den första punkten, alltså gällande saker som då står alldeles fel till i Sverige när han tillträdde som rikskansler 1612 som sagt. Så vid den första, eller i den första punkten, så skriver Axel Oxenstierna att överallt omkring oss så har vi fienden. Fienden finns överallt runt omkring. Och så är det ju. Alla grannar till Sverige ligger också i krig med Sverige. Och det här är någonting som han anser som första punkt bör rättas till. Och därmed, i och med att han då är en figur som egentligen 1614 kommer Svea hovrätt då, alltså startar själva grunden för det svenska rättssystemet, så kan man ju fråga sig vad som händer just nu i och med det kommande NATO-inträdet och annonseringen om att NATO-trupper kommer ha ett eget rättssystem i Sverige. Alltså
om det handlar om det svenska rättssystemet, det här internationella arbetet, så alltså med korruption och dylika, så är ju frågan vad vi har att vänta oss ifall vi får militär på svensk mark som har ett eget rättssystem med eget domstolsväsende att förhålla sig till. Jag ska läsa en artikel som jag tycker är viktig i frågan om vad det är som sker när det kommer till opinionsbildningen och ja, det allmänna bildningen när det kommer till sådana här slott och svensk historia och dylika. Jag läser. Det fortsätter se oss som en koloni. Ilskan kokar i Norrbotten mot regeringens elpriskompensation som bara gäller södra Sverige. Det är skandaldåligt, säger Kirunabon Mats Sidmalm. Hela regeringen är ett hån mot Norrland. Sidmalm är också upprörd över regeringens sammansättning. Hela den här regeringen är ju ett hån mot hela Norrland. Inte en enda jävla minister är ju från norr om Dalarna typ. Man fortsätter att se oss som en koloni. Det har man gjort egentligen sedan Axel Oxenstiernas tid på 1500-talet. Han var dåtidens Wallenberg och sa att i Norrland skulle vi ha ett nytt Indien. Det är ju så man behandlar oss. Det här är väl någonting som kan få fler människor att tänka till. Alltså när man till och med i Aftonbladet beskriver hur politik bedrevs under stormaktstiden och även hur den bedrivs än idag. Man gör jämförelse mellan rikskanslern eller Sveriges då egentliga makthavare Axel Oxenstierna och Sveriges nutida kanske egentliga makthavare familjen Wallenberg. Och att man av alla platser som man kan åka till för att skriva nya regeringsavtal åker till just Axel Oxenstiernas Tideslott. Ni ska ha ett jättestort tack för att ni följde med hit. Vi kommer ses snart igen. Stort tack för att ni prenumererar på kanalen, kommenterar på filmerna och gillar och markerar dem samt delar dem vidare. Vi kommer ses snart igen. Ta väl hand om er.